Uppgift nummer 20 handlar om Sture som har ett enmansföretag som köper in färdiga detaljer i furu. Han tillverkar enbart två produkter. Vi har pallar där och vi har byrå. Stures arbetsuppgifter består av att montera. Så har vi montering där och lappning. Vilket han inte kan göra samtidigt. Följande data gäller för hans produktion. Som vi kallar pall som X då, så allting där här blir X och byrå som är Y. Så. Och då har vi ju, han kan bara jobba 15 timmar och 25 timmar för lappning. Montering är 15 timmar. Så, i Anu då har vi Sture för en order på 40 pallar och 10 byråer. Innan han tillverkar dessa under en arbetsvecka. Ni tänker kanske 15 timmar och 25 timmar. Det är 15, det 40 timmars vecka då. Arbete. Okej. Okay. Och vi ska prova i A. Då har vi 0,25. Då 40 pallar. Så multiplicerar vi 40. Addera med. 0,50. Multiplicerar med 10. Frågan är det mindre lika med 15. Så har vi en fjärdedel av 40 är det 10. Och hälften av 10 är 5. Och det är det. Det är okej. Okay. Ja, svarar vi där. Och den andra är lappning nu då. Så har vi 0,40. Multiplicerar med 40. Addera med 1,00. Multiplicerar med 10. Frågan är det mindre eller lika med 25? Så 0,40 där. Det blir 4 gånger 4 är det 16. 16 är därmed 10. Och det är inte, så säger jag så. Det är 26 ju. Så det är här är nej. Så om vi svarar på den frågan, ju, svar här är det nej. Man måste jobba extra, en timme extra för att klara den. Okej, okay. I byrå då bestäm den maximala vinst som Stures företag kan göra under en arbetsvecka. Så om vi sätter in här, så, då har vi 0,25. X är därmed 0,50. Y är mindre lika med 15. Och 0,4 eller 40. X är därmed 1,00. Y är mindre lika med. Jag kan sudda bara den här då. Tillbaka där. 25. Och då vet vi att X är större lika med 0. Och Y är större lika med 0. Okej. Okay. Och vår vinst är, vi är lika med 150, x är därmed 320 y. Så. Vi skulle bestämma maximala. Och det viktigaste är att vi vet den här punkten, var de möts. Så om vi börjar med b där, så har vi, om vi multiplicerar den här med negativ 2, varför det? Därför att om jag har negativ 2 multiplicerar med en halv, det blir negativ 1. Så har vi negativ 0,50. X blir det. 0,25 multiplicerar med negativ 2 blir negativ 0,5. Subtraherar med 0,1,00 nu då. Y är lika med, eller mindre är lika med, vi kan använda lika med. Det är okej. Okay. Lika med. Vad blir det? Negativ 30. Och då har vi 40. 0,40. X. Addera med 1,00. Y är lika med 25. Så den här är 0. Så har vi negativ 0,10. X är lika med negativ 5.
dividerar vi med negativ 0,10. Negativ 0,10. 0,10. Den försvinner negativ där. Då har vi x är lika med. Om vi multiplicerar båda led med 10 så har vi 50. Inte båda led. Båda täljaren och nämnaren. Då är det pallar. Och den andra har vi. Vi kan använda 0,40x addera med 1,00y är lika med 25. X är lika med där. Addera med ska det vara. Så har vi 0,40 multiplicera med 50 addera med 1,00y är lika med 25. Så egentligen den här 4 gånger 5 egentligen är 20, så om vi subtraherar båda led med 20 så har vi 0 där, så har vi i är lika med 5 byråer. Så det betyder att jag har punkter, om jag skulle visa grafen på den här allting som jag har gjort här nu då, så här har vi, tar den här punkten, den punkten, så har vi 50 och 5, det är den som vi räknade innan. Och den här punkten så har vi 60 och 0. Har vi 0 och 0, men vi struntar i den än så länge. Här är det 25 och, nej, 0 och 25. Förlåt för det. 0 och 25 ska det vara. Så. Och då har vi vinster där då. Vinster är 150x addera med 320y. Det skulle vi testa när det är 0 och 25. Och vinster när 50 och 5. Och vinster när det är 60 och 0. Alla dessa tre ska vi testa. Och sen ser vi vad det är som maximi. Då har vi x är 0, så har vi 0 plus 320. Multiplicerar med 25. Vad fick vi då? Ska bara titta. 8000 kronor. Och det nästa. Så har vi 150, multiplicerar med 50, addera med 320, multiplicerar med 5. Så 150, multiplicerar med 50, addera med 320, multiplicerar med 5. Så har vi 9100 kronor då. Sen 60 nu då, så har vi 150 multiplicerar med 60 plus 0. Det blir 0 där. Så 150 multiplicerar med 60. Så blir det 9000 kronor. Det låter lite någonstans. Okej, okay, så som vi ser att det ska vara 9000. Så vårt svar är här nu då. B. Bestäm den maximala vinsten som större företag kan göra under en arbetsvecka. Så har vi sagt 9000 som ni ser här kanske. Ni ser inte mycket. Men det var B. Det var vinsten. Vinsten. När det är 50 och 5. Och det är 9100. Runner.